Vad, vad som händer i Wikivärlden är att två grejer uppfattar man är samma sak. Då mergar man ihop det. Och då kommer det att vara en same-as-funktion i eh, den hela. Så här sägs, sägs det då att... Det, eh, en ändring den 14 oktober då, och då var det DQE i det. Det var till det där för Harald Nilsen. Och det är då samma som erat Libris Excel. Vill man hämta den här koden kan man klicka här nere och få upp sökfrågan. Sökfrågan ser ut så här. Så kör man den och så trycker man på kod. Och så får man välja vilket språk man kör. Java, Perl, Python, Ruby. Så får du den och så tar jag det som Javascript. Modden, Nu får jag se om jag klarar det här. Så går jag ner till konsolen. Och oof, Mycket fel var det. Där. Och så kör jag den och då så kommer resultatet här tillbaka. Då. Så, så funkar det. Det finns en bra video också där en annan kille pratar, så jag lägger upp den också.